Har ni varit i en rysk banja någon gång? Det har jag. Alltså man kan ju tycka att en rysk banja, det är ungefär samma sak som en finsk sauna eller en svensk bastu för den delen. Men i en rysk banja så ingår det tre saker. Det ingår en spann med kallt vatten. Det ingår två kvastar med björkris. Och det ingår en kar. Och om ni tror att en finsk sauna är varm så är det ingenting emot en rysk banja. En rysk banja är het. Nu, jag tyckte det här lät intressant så jag bokade en tid i den ryska banjan och så gick jag och bytte om och gjorde mig klar och sådär och så gick jag in i banjan. Och det var ganska dunkelt där inne och rätt disigt. Och jag hade inga glasögon förstås, men jag såg ändå att jo, det fanns en spann med kallt vatten, det fanns två kvastar med björkris och det fanns en kar. Och han var stor och han var full med muskler och han var nästan naken. Ja, han hade något litet höftskynke på sig, men det kunde man ju bortse ifrån. Det här verkar lovande, tyckte jag. Och om nu, ni nu vill höra vad som hände sen i den ryska banjan, då får ni anmäla er till det berättarslam som vi arrangerar måndagen den 16 november klockan 18.00. Vi har bestämt oss för att vi ställer inte in och låter inte corona knäcka oss, utan vi digitaliserar istället. Så vi kör hela berättarslammet via Zoom. Men ni måste anmäla er, vare sig ni vill bara vara med och lyssna eller om ni vill berätta någonting själva. Då går ni in på studiefrämjandet.se/sormland och anmäler er. Det blir kul.